det här med öppna data och hackathon, är det någonting som du vill vara med och vara? Det var några stycken då som tänkte, ja men det här ska vi starta och titta på. Det här är nu 3 år sedan. Och anledningen till själva grejen är Steve. Han kommer från England. Där jobbar de mycket med öppna data och med hackathons. De har en mer centraliserad styrning. Regeringen lägger ut massa pengar på detta och så vidare. Så han hade koll på det. Dessutom var han grymt förtjust i något som heter New York Big Apps, som är en innovations- eller hacktävling som går en gång om året. Den är inne på sitt, kommer att bli det 4:e året nu. Yes, klart jag är med på det. Det här är kul. Vad är då innovationstävling? En annan sak också. Om ni vill prata, fråga, diskutera så gillar jag det. Det är så tråkigt att köra monolog i bara 20 minuter. Det finns ju massa olika innovationstävlingar. Vi brukar prata om innovationstävling som en halvsynonym till hackathon. Och det är för att på en innovationstävling så kan man ju titta på det här. Det behöver ju inte bli en programvara som är färdig också. Men det som är så här symboliken, det är ju det att det finns någon form av problem som man vill lösa. Någonting som man vill förbättra. Det finns ju exempel idag så går ju Hack for Sweden. Det är lite synd att det är samma helg, för det hade varit vansinnigt kul att vara, tror det är Stockholm, kolla på det också. Det är hela den som där man använder regler, säga, statens data, typ SMHI och alltså, just det, den hade jag ändå gått på också. Ja, jag hade ju jättegärna velat gå på den. Jag kollade på Twitter så har jag kompisar som... Vad heter den så? Hack for Sweden. Aha. Och det är, jag kommer inte ihåg antal, men jag tror att det är 13 eller 14 myndigheter i Sverige som verkligen vill pusha ut sin data. Och är där med tekniker, folk som kan och vet vad det är för information och så vidare. Där har man ju ett syfte då. Det är liksom att få ut den här informationen. Ett annat syfte kan ju vara liksom så här, jag vill lösa ett problem. Det finns en hacktävling som kommer att gå här i Göteborg som har som syfte att lösa i de här stora trafikomläggningarna som vi har i regionen. Så uppfattar man att ja, det kommer att bli problem. Men de här problemen kan ju minska som jag som medborgare, jag ska ta mig någonstans och ha mer information. Så det är ju lite annat. Sedan har jag också formatet. Jag och Steve, som jag sa förut, vi tänkte köra en session på 40 minuter och hålla oss till det. Köra världens kortaste och snabbaste hackathon här eftermiddag. Det är ju en liksom sätt. Jag har kompisar som jobbar på en reklambyrå här i stan som gör hackathon tillsammans med sina kunder. Oftast på en eftermiddag kväll. Med bra mat och goda drycker till eftermiddagen, kvällen. Så det kan ju finnas liksom väldigt många olika sätt och... Yes. Ja, men bara, det heter innovationstävling. Vinner någon? Eller? Jag tänker, tv är ganska ofta att någon ska vinna, men det är ju produkter. Det finns jättemånga olika incitament till att det är liksom att en innovationstävling. Vi kan gå upp på det nästa. Ja, ta den här bilden först. Jag kommer nog att svara på din fråga liksom lite etapper här. Vad behöver man ha för ingredienser till det här? Det som nu har vi ordnat. Vi har varit med på Vitalismässan för 2 år sedan, ordnat turisthacket, NASA Space. Kommer inte ihåg vilka mer jag har, men jag har några stycken till. Det som vi har sett som är liksom de viktigaste grejerna, det är alltid det här med människor. Det är liksom det som gör grejen att det blir någonting bra. Människor finns ju liksom i så här, olika former, men i olika roller.
en rad som är, och det är de här lagen som ska vara med och tävla. De är superviktiga. Annars, om inte de finns, så blir det ju ingenting. Blir det liksom inga problem lösta eller kommer inte ut fler datakällor och så vidare. Är det så att man ska liksom ordna någonting, så tänk på, vad är det som attraherar de här personerna att komma och tävla? Vad är det som gör att till exempel vi kommer på webcoast? Det, vad är motiveringen eller motivet för dem? Det uppstår ju också det här liksom kunskapsutbytet. Och vi brukar ha med mentorer på våra tävlingar. Det vill säga folk som har en specialkunskap om, det kan vara om tekniken, det kan vara om det speciella området som man, där man ska lösa en utmaning. Det kan vara om affärsprocessen sen, om det, man har liksom inriktat sig mot startups som vill gå vidare. Det här liksom mötet mellan, oftast mellan de mentorerna och lagen är jättespännande. Vi gjorde på Vitalisacket för 2 år sedan, som sagt, då fanns de här mentorerna som kom dit. Då var det ganska nytt med hackathon. Flera av dem, de missade både middagen hemma och klassmaten och så vidare, för det var så kul att prata med alla människor som var där och ville göra saker. Juryn är också ett gäng personer som är där. Och att få liksom det här, alla insett, okej, det kanske är 10-12 lag som tävlar här, jag kan inte vinna. Jag kan gå vidare med min idé och få bra feedback. Så att få en jury som har olika kompetenser är grymt viktigt. Det som sagt då, finnas någon form av utmaning. Kan man lösa någonting? När vi gjorde turistacket så pratade man om att man skulle ta fram nästa generations mobila turistupplevelser. Det var det jättemånga som gick igång på. Prata lite om priser. Du frågar om det. Ja. Det är viktigt, men jag upplevde att det inte är det viktigaste. Det kan se lite olika ut. Jag har varit med om tävlingar där det har varit allt från 50 000 i pris. Till att priset var, som i NASA Space, var att gå vidare till den här större internationella tävlingen. Så incitamentet kan se jätteolika ut. Priserna har vi gjort med, det ska finnas lite kriterier på vad det är som gör att man vinner. Det ska finnas bra ställe att vara på, bra plats, tiden, mat och dryck. Det är också grymt viktigt. Vi brukar lägga in lite, om vi har sån här hands-on där vi är på plats, hackathon, så brukar vi lägga in lite inspiration. Alltid trevligt när man sitter och hackar och gör mycket. Datakällor. Och har vi då möjlighet att få tillgång till de som kan mycket om de här datakällorna, så att de kommer, så är det alltid bra. Givetvis vill vi att saker ska uppmärksammas, så att det är media finns med också på något sätt. Jag pratade lite om det här med varför ska man ha en innovationstävling. Samla idéer för en utmaning och problem. Lösa något svårt problem. Det finns ju också det här, stimulera entreprenörskap. Har du något att fundera på sina? Läs inte från PowerPoint. Ja? Den pet pee. Folk läser av PowerPoint från skärmen. Okej, okay, ska jag inte göra det? Nej. Nej, ska jag inte göra det. Stimulera entreprenörskapet. Det vet jag att när man gjorde på Vitalis, som är en mässa som jobbar med IT och hälso- och sjukvård. Där vill man vill att det ska komma in mer i den offentliga verksamheten, mer entreprenörer. Öppna upp den. Man pratar också, som de gör i det här hackathonet som är just nu, att man ska då sprida öppen data. Och sedan så finns det även organisationer som jobbar med rekrytering. Man vill se vilka som är duktiga, helt enkelt.
Varför ska man vara med och delta i en innovationstävling? Man vill kolla varför, liksom testa, man har lite idéer. Det är svårt att få liksom tiden till att göra, samla tid. Så man sätter sig ner, ja, jag tar den här helgen. Vi hade ett lag som var med på turisttacket, som åkte från Malmö, som jobbar på samma ställe. Och de sa, nej vi kommer hit, vi tror inte vi kan vinna, men vi vill jobba med våran idé, liksom i lugn och ro. Man har en idé, man vill man liksom testa den, man vill göra en prototyp. Man vill träffa nya människor. Det kommer man definitivt göra med annan kunskap. Det finns ju också ett sätt att marknadsföra sin idé eller den här prototypen. Du träffar massa som kan mycket. Och bara diskutera och få nya insikter och kompetenser. Så jag hoppas att det var lite svar på din, mer svar på din fråga. Mm. Jag vet inte om det är något du känner att du saknar. Jag tror att... Nej, det ger sig något som du säger. Det finns ju också en del så här, det kostar en slant att ordna ett hackathon. Jag vet att en del som jag pratar med, nej men vi har inte de pengarna, det här är så här, vilken budget ska jag lägga i den? Ni ska lägga den i R&D-budgeten eller marknadsföringsbudgeten eller och så vidare. Man får försöka liksom se det som en intern finansiering för att lösa någon form av problem. Kan också vara för att skapa marknadsföring. Jag pratade förut om den här reklambyrån. De ser det som ett liksom sätt att tajta ihop sig med kunderna. Så de håller på med det som marknadsföring. Man kan också finansiera det ihop med sponsorer. Det vet jag till exempel när vi tittar på turisttacket så jobbar man jättemycket med sina sponsorer där. Som man raggade. Och då kan det liksom vara finansiering i form av mat och sådana saker. Vinnova har olika utlysningar. Jag vet inte om alla vet vad Vinnova är för något. Innovationsmyndigheten här i Sverige. Där man kan söka pengar. Och säga att ja, vi vill göra det här i samarbete. Jag tänkte dra lite resultat. Som har de här olika hackathonerna gett. Det första. Det är Vitalishacket som då var på den här mässan. Där själva utmaningen var att öka nyttan i vården. Och det var liksom väldigt övergripande. Där man ser att man har en problematik i vården som sagt. Man får samma slant man säger från skattepengarna, vi blir äldre och vi, det vill säga vi är mer sjuka. Och samtidigt så kan man så här, lösa mer av de sjukvårdsproblematik som vi har. Så det var väldigt vitt och brett och man sa inte för vem. Och det blev väldigt mycket olika förslag och appar som kom fram. Den dag som vann gjorde en app som heter Läkemedelskollen. Där man då håller koll på den medicin som man själv ordinerar. Och sen hittar ett apotek som har just den medicinen hemma. Det är ganska bra i och med att vi har den avregleringen som vi har haft. Det blev också två stycken lag som fick hedersomnämnade. För det var väldigt, väldigt mycket bra. Det var Kureg. Då skulle man, där man då kunde registrera olika typer av mätningar som man kunde ta mellan läkarbesöken. Och den som jag tycker är rolig, som har ju så här, tyvärr en så här förutfattad mening, vilka är det som är med på de här hackathonen? Då var det två stycken undersköterskor som kom från Stockholm som jobbade med varan och provtagningar. Och det är väldigt många olika steg jag kunde lära mig i det här, när man då ska för återrapportering och så vidare för när man äter varan. Där kunde man med hjälp av den appen som de gjorde så kunde de minska antalet steg i den processen ganska mycket.
Det var ett bra så här, prissumma på 50 000 kronor på den här. Vi bevakade, eller den var ju bevakad på både Twitter, på Facebook, och vi körde alla presentationer som var, körde vi på Bambuser. Vi gjorde intervjuer också. Och där hade vi mer än 900 visningar. Förra hösten så gjorde vi en tävling som pågick under tre månader här i Västsverige. Där man då hade fyra olika kategorier, och det här hade liksom mer syftet att visa här i Västsverige, ja, det finns öppna data, vi kan göra saker med det och så vidare. Ett av resultaten för några här, det var att Göteborgs stad, de har öppnat, har en egen portal där man kan gå in och titta, där informationen ligger öppet om deras öppna data. Lite fler exempel. Syns kanske lite dåligt i ljus. Ett av de lagen som var med och tävlade på Vitalis hette Comic Health. Det gick inte så jättebra för dem just då, men de lärde sig väldigt mycket och de tog åt sig det som de fick som feedback. Så att de har gått vidare. Comic Health innebär att jag kan, när jag ska gå till läkaren, så kan jag få information om vad som ska hända, men jag gör det i form av en seriestripp egentligen. Och det är ju ganska bra om man då har personer som inte kan svenska. Det är lätt att förklara för barn och så vidare. Det var liksom det som var syftet med den här appen. Och de har gått vidare och är nu ett företag med 3 anställda. De vann Svea-priset, som är ett stort pris på 500 000 förra året. Här finns ett inslag som är från NASA Space Challenge. Det var jättekul. Hacksmål förra året. Du vet mer om det? Ja, jag var med. Ja. Det som alla tyckte var roligt var att Christer Fuglesang var där. Det visade sig vara en väldigt trevlig person. Så, det var det som jag tänkte dra på de här 20 minuterna. En sak till. Tips om Steves Stendals presentation. Ja, det finns. Den är lång då, 53 minuter som du får hålla ut. Ja, som sagt va, jag jobbar då i det här med West Coast Big Apps. Vi har en hemsida och där finns information, blogginlägg och så vidare. Vi har haft uppe den i drygt ett år. Man kan läsa mycket om öppna data, man kan läsa om folk som jobbar med det, som har gjort gästblogginlägg och så vidare. Och det finns också, som Sina säger, Steve gjorde ett föredrag på Stendals för några veckor sedan, som är riktigt bra. Och han kommer hit sen när han har lämnat sina barn hos sin svärmor, så vi ska köra vidare. Man kommer prata om det här med hur man vinner ett hackathon sen. Så kör vi eftermiddag. Frågor? Synpunkter i det? Ja, en fråga. Det finns ju en myndighet som heter PTS som bedriver innovationstävlingar inom funktionshinderområdet. Jag har råkat vinna 200 000 euro där då. Men jag tycker att de ska inte ge bort så mycket pengar. Det är inte bra att ge dem så mycket pengar jämfört med till exempel att bedriva ett hackathon. Jag har marknadsfört det länge till dem att de ska gör om det här istället. Gör det så att många kommer fram med nya idéer istället. Liksom, för att, liksom, för att ge folk projektfinansiering för ett fixt projekt ger inte nya idéer, utan det blåser fast i vissa saker. Till skillnad från en konkurrensgrej där man liksom kommer upp mycket idéer. Mm. Och de har 30 miljoner om året att lägga upp detta eller någonting. Det är väldigt mycket pengar. Det är oerhört mycket pengar, för de får för mycket pengar. De måste göra det på något sätt och göra en del form av tävlingar. Så de Jag var i London för några veckor sedan på något som heter Open Data Institute. Och då hade de precis i helgen i England, de har problem, det regnar, det blir översvämningar. Och då hade de precis så här snabbt att ihop, nu gör vi ett hackathon, en informationstävling om det här med översvämningar helt enkelt. Vad behöver jag för information, för det kommer att fortsätta vara översvämningar. Det tyckte jag var helt yes, men det är så vi ska använda informationen. Få fram de här idéerna. Det gillar jag. Vi
kanske ska vara ett Göteborg om blåsten. Det är ganska stort.